Den här programserien har hetat Hjärtevänner. Den har handlat om sånt vi alla har gemensamt. Drömmar om den eviga kärleken, saknaden efter ett hjärta som bultar för dig, närhet och singelliv. Det här är det sista avsnittet i serien om våra huvudpersoner. Vi ska titta lite på vad vi har gått igenom, vad vi har lärt oss och om det här programmet fyllt någon funktion i någons liv. Hjärtevänner, onsdagar klockan 20.00 på Yle 5.